Gott folk, vi befinner oss på Gotland och det har blivit dags att köra ännu en hamburgerjakt. Dra hem till folk, kolla vad de går för när det gäller hamburgare. Och det är viktigt att det är vid grillen också, så det hoppas jag verkligen att det kommer vara idag. Vi har hamburgertishan på oss som vanligt. Hatten är igång också och det står Gotland på den, för vi befinner oss faktiskt på ön här. Så jag är jäkligt taggad på det här, hoppas ni också är det. Jag har inte käkat så mycket hamburgare den här sommaren, vilket är konstigt, för vanligtvis jag brukar käka hamburgare till frukost, lunch och middag. Men vad fan är det här? Jag vet inte vad jag har käkat den här sommaren. Jag är extremt taggad på det här, jag hoppas att ni kollar också är det. Och glöm inte att visa det genom att lämna en tumme upp på det här klippet. Likea det här, prenumerera på kanalen. Om du är ny så kollar vi vad Gotland går för när det gäller hamburgare. Åkt bil i en hel jävla timme. Det tog en bit att ta sig hit, eller det var en bit att ta sig hit. Men trevligt ställe har vi kommit till i alla fall. Och vi ska möta upp Patrik med C. Viktigt med det här C. Och han har skickat lite bilder till mig i Instagram DM och visat lite burger han har gjort och så vidare. Och det såg riktigt jäkla grymt ut. Och nu är det faktiskt kväll och det är dags för lite middag. Så jag känner ju att med en burger där och en burger där hade suttit jävligt fint nu. Så går vi och spanar in det. Där står ju koningen. Tjena! Välkommen! Tackar, tackar. Det är middag nu liksom. Amen. Patrik, ja. Med C. Amen. Är det ovanligt? Ja. Jag tänkte det. Jag vet inte om jag har sett någon innan som heter Patrik med C. Det kanske är jag som är helt, men var befinner vi oss någonstans? För jag vet inte om man uttalar det stället. Vi befinner oss i Bushwick. Bushwick? Precis. Okej, så det här är vi typ en timme och en kvart ungefär ifrån Visby, eller hur? Jajamän. Ja, jajamän, jajamän. Du gillar det ordet. Jajamän. Jajamän. Ja. Jag såg ju grillen innan. Jag ser solen bara lyser på den. Är det där du kommer använda, eller? Det skiner om den. Det skiner om den. Men det är den här du kommer använda, eller? Japp. Det är den, det är den. Ja, exakt likadana hemma. Weber. Ja, det är så. Det är bra grejer, eller? Ja, det är bra grejer. Ja, jag känner igen märken faktiskt. Jag tror jag grillar på såna innan. Ja, du har hört talas om det? Jag har hört talas om Weber innan. Hört att det ska vara helt okej grilla, ingen värsting. Ja. Men, ja. Det är Landman egentligen. Vad sa du? Landman. Ja, det är riktigt schyssta grejer. Ja, det är det. Kanske blanda upp det med något annat nu, men det ska nog vara rätt schyssta grejer också, tror jag. Alltså, jag ser du har en jävligt fin uteplats där. Ja. Varför står du inte där och grillar? Man vill ju inte skita ner så att säga. Jaha, det är sådär. Ja. Fettfläckar och grejer. Ja. Det är samma sak. Jag har en liten grillplats där dock. Ja, du har det? Ja. Ja, men... Sen den lilla korgen där. Ja, jävlar. Men du ska inte köra på den då? Nej. Det blir lite svårt. Ja, okej. Okay. Men vad fan, jag sticker och sätter mig någonstans i solen så får du bara skapa något riktigt magiskt. Kör vi på det. Jag är taggad på det. Ja. Kör hårt. Patrik Lindberg. Kommer från Bushwick, 16 år gammal, en jävel på att börja det. Idag kommer jag bjuda på en dubbel 90-grammare med ost, karamelliserad lök, hemmagjord sås, ketchup, bacon. Alltså mitt hemliga knep just i den här början, det är nog min sås. Den har lite hetta och så kör vi ketchup på det, då blir det lite sött och hetta, det passar bra tillsammans. Jag tänker vi börjar rulla ihop köttet i bollar. 90 grams bollar här. Så drar vi fram köttfärsen. Här har vi högrev. Det är det som gäller grovmalen. Rullar vi ihop de här. Kör ungefär 90 gram där. Det brukar bli en bra, om man inte var för seg, för då smälter fettet i början. Och då blir den torr. Här. Nu ska vi gå och förbereda grillen, tänker jag. Om man tar de klassiska träbuttarna. Det är det som gäller här nu. Så, då står vi här vid grillen och vi ska ladda med ny och fräsch kol. Gasol, det är för dyrt det. Gasol, det är för stadsbor och allt det där. Här kör vi på kol. Tar man på redigt, tändvätska. Så man får en fin glöd. Nu ska vi låta det där sugas ett tag. Så kolen får suga i sig den vätskan. Då brinner det mycket bättre och blir bättre glöd sen. Så då lämnar vi det ett tag. Så där kör vi fram. Varmbräda. Så tar vi en hemmagjord kniv på det. Det är min far. Far har gör knivar. Har ett helt skåp här som står. Han gör det ute i ladan här borta. Det är hemma business. Så då tar vi och sköljer salladen. Det är viktigt. Få av alla basilusker. Så får man vara försiktig med de här. De är vassa.
Nu ska vi ta med oss våra förberett lite saker. Sås, hemmaod, jalapeno och avokado. Karamelliserad lök. Blanda upp med lite verktyg. Det är lite halvköriga det är köpt ketchup. Men jag hann inte göra egen. Tänkte göra det på jobbet idag, men det blev ganska körigt. Sen ska vi in och hämta tändare, bröd och det viktigaste, stekpanna. Redan när Patrik skickade sina bilder på den här burgaren, då såg jag att den här grabben, han har koll på vad fan han gör. Jag såg stekytan, jag såg brödet och så vidare, men alltså, det var det jag såg i alla fall. Men grabben ska smasha, gör någonting om att jag måste hämta stekpannan. Så det känns jävligt nice, han verkar koll på läget. Jag ser dock en ketchupflaska där. Jag vet inte riktigt vad man ska göra en egen dressing med den eller om man bara ska köra på ketchup som om det vore en cheeseburger från Donken. Och det vill inte jag ha, men vi får se. Vi får se, jag står här och bara njuter av den fina utsikten här. Kolla på den här ängen. Hur fin är inte den? Du tänker inte kolla, filmar den? Du tänker inte visa den? Okej, de får inte se. Fan vad taskad. Fan vad elakt. Visa dem. Nu så ska vi tända på grillen. Jag har varit inne och hämtat lite mer. Jag ska hämta bröd, peppar, salt, bacon, uppläggningsfat, stekpanna. Och nu ska vi köra på grillen här. Kör vi här. Det gäller att sprida ut det jämnt. Så där. Nu ska vi bara vänta tills vi får upp en fin glöd. Så smart som jag är så glömde jag osten, men den har vi nu. Här har du. Nu vill jag höra lite. Du vill höra lite? Han vill höra lite. Okej. Okay. Den här var jävligt fin. Är det din eller? Ja. Okej. Okay. Då antar jag att du kan lira eller? Bara lite. Bara lite sådär. Det låter lite sådär halvknasigt. Winner, chicken dinner. Där. Nu tror jag att glöden håller på att ta sig här. Jajamän, riktigt fint och hett som vi vill ha det. Slänger vi på pannan. Precis där över hettan. Nu ska vi låta det där värmas. Och medan vi väntar på det springer vi in och hämtar lite rapsolja. Jag använder mig av rapsolja för att det smakar ingenting. Det är smaklöst och det får jobbet gjort. Så att säga. Just det, jag har en fråga jag måste ställa till Samuel. Är du känslig för starka grejer? Ja. Jättekänslig? Nej, jag gillar när det är lite så här, lite skön hetta. Okay. Men inte så att jag måste dricka vatten direkt efter liksom. Perfekt. Jag hoppas jag på att du inte är någon sån liten mace när det kommer till det. Nej, det är jag inte. Men nej, bra. Men du häller inte på någon sån här harakiri-sås? Nej. Nu vart det ju lite orolig ändå, om jag ska vara helt ärlig. Vad fan, spicy. Det är så här, för vissa är liksom, nej men det här är inte så starkt. För vissa är det liksom jävligt starkt. Och för vissa är det liksom, det där är ingenting. Jag är ganska känslig när det kommer till starkt. Jag kan säga så här, srirachan. Den tycker jag är jävligt stark. Om det är någon sån nivå, då vet jag inte riktigt vad jag ska säga, göra eller tycka och tänka och sådär. Men vet du vad det är för chili? Vet du? Det var Carolina Reaper. Carolina Reaper. Var den? Är den han står och målar ner nu i köttet där? Tänk så. Ja. Vi har ju nu köttet i kylen för att bevara fettet. För här är rumstemperatur. Fettet smälter ju det. Och det betyder att det inte blir lika saftig börjare. Och då får den här tråkiga torra början som ingen vill ha. Så därför kör vi in det i kylen. Och nu har vi allt fett kvar i början. Vilket leder till en saftigare börjare. Alltså jag hoppas inte att han är med oss. För då kan det bli lite svårt. För nej, jag gjorde den faktiskt lite svagare än vad jag brukar. För att visste inte vad han skulle
tycka, så hoppas att han är, att den är lagom hett och fint. Saltar vi det. Rikligt med salt. Satan i gatan. Jag står där borta och jag hör... Vilken jävla soundeffekt. Här blir det yta, så det bara duger om det. Ja, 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 det förstår jag. Och vilken fin jävla bädd du har där under. Ja, den är farlig. Åh, den är farlig. Vänta. Åh, det här är farligt. Det, ja. Det här luktar helt jävla sjukt. Jag vill inte se för mycket sådär, men det här ser... Tar vi en Big Daddy. Kör vi på osten. Få med all fin yta. Lägg mig på den här. På med nästa. Samma sak. Låter den få lite. Börjar med att låta den steka lite. Får den bättre. Den krymper inte lika mycket om du låter den. Fin platt. Det är väldigt hett här. Men det är det man vill. Det är bara bra. Så ja, mer salt. Rikligt med salt. Slänger vi på den där. Nu kommer en del som många glömmer. Grilla brödet. Det här är liksom snabbt. Så det är varmt. Man får inte heller låta det för länge, för då fastnar det i gallret. Så man måste vara väldigt varsam om det där. Dags att bygga. Jag slänger på såsen. Hemmagjorda. Det ska vara rikligt, men inte för mycket. För att bli... Allt ska vara fördelat, om man säger så. Så kör vi på en liten fin klick där. Fin strimlad sallad. Och med ketchup. Jag vill ha ketchup i botten, för när du har på toppen, då rinner allt ner. Vissa tycker att det är bra, men jag tycker det är bättre att ha det på botten så här. Nu, dags för början. Saften har runnit ur början lite, för att det är väldigt bra förvarat på grund av kylen. Sådär, tar vi på lite karamelliserad lök. Det här är bra grejer. Jag tycker... När den är kall får den mer smak. När den är varm har den liksom inte fått suga i sig all den här goda smaken. Så då kör vi på fin mängd med det. Kör vi på lite bacon. För att avsluta det tar vi på lite sås på locket. Där har vi den. Aj, aj. Jaj! Här har vi den. Där har vi den. Vilken jävla puck. Okej, hör du din konung. Nu vill jag veta vad som befinner sig på den här... Brochebröd med hemmagjord sås, avokado, jalapeno, ketchup, sallad, 290 grams högrevspuckar, Ica Basic ost, karamelliserad lök, bacon. Okej, och så Ica Basic ost? Ja, eller Ica ost. Ica, alltså Icas cheddarost. Ja, okej. Jag måste inte ha dem släppt någon ny ost som jag missat. Jag måste bara säga... Vad sjukt att se den karamelliserade löken på toppen. Jag har aldrig sett det innan. All right. Och det här är din signaturburgare liksom. Jajamän. The best one. Den är stor, den är mäktig. Ja, den här är mäktig. Där känner jag det. Okej. Okay. Och du har grillat bröd också, jag ser. Ja, det är snyggt. Det är klart. Snyggt. Ja. Då kör vi då. 3, 2, 1. Åh, jävlar du. Mm. Och där kom hettan. Ja. Vad är det för hetta? Just det, var jalapenorna. Ja. Jalapeno, röd jalapeno, pulver också. Jaha, pulver också. Cayennepeppar. Mm. Nu ska jag inte avslöja för mycket. För det är hemlig sås, som man säger. Jaha, jag var som kille innan. Han bara, han hade också en hemlig sås. Vad är grejen med hemliga såser? Är det som gör hela hamburgaren kanske? Just den här såsen gör mycket. För den bidrar till hetta. Och så har ketchupen som bidrar till lite sötma. Och det möter varandra väldigt bra. Det är det, för jag är verkligen sån här, man har fan inte ketchup på hamburgare om man inte gör en dressing av det. Men jag kände ju knappt ketchup-smaken alltså. Mm.
Det möter varandra väldigt bra. Ja, okej. Okay. Har du gått någon sån här kocklinje eller är det bara... Jag har gjort väldigt mycket hamburgare, läst böcker om det, så jag... Oh, jävlar, okej. Okay. Så jag... Det är hamburgare, det är livet. Det är livet, okej. Okay. Ja, det är det. Okej, du har en passion för det liksom. Ja. Den var riktigt nice. Jag måste säga, har du grillat baconet eller kör du ugnen? Jag kör stekpannan. Ugn känns lite fusk. Lite för hett för att steka det på i pannan där. Hade bränning fast direkt. Grabben var så innan han körde baconet i ugnen. Vad har du att säga till han om det? Fusk. Det är dåligt. Dålig, ja. Jag måste säga, den här hettan var... Grym. Jag var rädd som fan att du skulle hälla in en jävla Carolina Reaper i början av någonting. Men det här var alltså riktigt nice. Det är så här, jag känner hettan, men det är inte så att jag behöver springa in och dricka vatten och mjölk liksom. Det är den man vill ha. Det är den man vill ha. För har du för starkt, det dödar smakerna tycker jag. All annat. Alltså om det är för starkt, då känner du inget annat. Nej, exakt. Det är bara starkt. Det är det jag menar. Så jag fattar inte folk som vill ha det där jättestarkt. Jag fattar inte vad är grejen med det liksom. Ärligt talat nu, du ska ha... Jävla stort plus för den, tumme alltså. Det känns bra hittills. Han verkade gilla den. Han verkade inte avskyra direkt. Glad att hettan blev lagom och känns bra. Allt under tillagningen gick ganska bra. Det enda som var lite halvkört det var att det var väldigt varmt. Så det var lite svårt, men annars var det bra. Det bästa i tillagningen, så att säga, då skulle jag nog säga att jag lyckades bäst med såsen eller själva ytan på hamburgaren. Vad tror du om början? Vad tycker du om början? Är den bra? jo, den var riktigt bra. Jag försöker komma på lite vad som kan ha varit dåligt med. Nu försöker jag vara som du vet, Sveriges mästerkock här. Ja. De hittar alltid ett fel liksom. Jag är ingen mästerkock själv, så jag kanske inte är rätt person att säga. Men jag vet inte. Salladen kanske? Varför är den där? Är det för färgen, är det för krispet eller är det bara för att... Den är mest för att liva upp det lite. Okej. Okay. Den har som sagt lite liv i sig, det andra är ganska dystert. Jag skulle inte säga att köttet, det är liksom... Det är lite mer färg helt enkelt. Ja, det är färgen alltså. Ja, ja det är det. Nej, alltså, jag har ingenting emot salladen, men det är alltid kul att höra. Vissa säger att de tycker det är gott med sallad. Då undrar jag... Vad fan ni har för smaklökar? Den här satte sig jävligt fint i kaggen. Alltså den var riktigt nice. Vi sitter här vid en fin åker, solnedgång och grejer. Jag vet inte, det kanske var lite av presentationen. Han drog fram guran och sitter där bak och lirar lite igen. Det är för jävla trevlig stämning helt enkelt. Jättetrevlig hamburgare, fett skön grabb också. Jag är fett nöjd. Alltså jag blev positivt överraskad. Verkligen. Vi åkte inte i en timme och en kvart i onödan kan jag säga. Verkligen inte. Hatten av. Gillar du mango? Den är nice liksom, ja. Okej. Okay. Eller vill du hellre ha Golden Grape, den blåa? De är ganska lika i smaken, eller? Ja, men jag kör nog på en Golden Grape. Ja, Golden Grape. Det är helt okej. Okay. Tack. Och sen, jag vet inte om du tränar, det spelar väl inte ingen roll egentligen? Nej, det... Ja, det är så. Ja, det... Snyggt. Där har vi det. Fett nice bars från Barbells. Det är mina... Jag brukar använda dem, jag brukar käka dem. Ja, det brukar jag. Har du testat de här? Ja. Det är mina favoriter, lätt. Nej. De är grymma. Fan, schysst. Ja. Tack ja, men då fan. Så. Men tack själv, hörru. Tack själv. Jävla konung. Det här var jävligt nice. Jag måste tacka och bocka extremt mycket. Jag var lite rädd att säga, okej, när jag ska åka en timme och en kvart, vad det nu var, långtänk, så blev jag bjuden på en frisbee liksom. Så jag är glad och nöjd som fan, det ska jag verkligen veta. Hur känner du? Alltså, blir du nöjd med resultatet eller vad tänker du? Jag känner mig nöjd. Jag är glad över resultatet. Mm. Så det är så här det brukar se ut liksom? Ja. Fan, du borde kanske öppna ett hamburgare alltså. Jag har funderat på det, men jag är lite för liten för det ännu. Nej du, jag säger det. Vart är du befinner oss nu igen? Bushwick. Bushwick levererade som fan måste jag säga. Tack så jättemycket. Tusen tack hörru. Tack själv. Nu är vi på väg hem till Alfred. Det ryktas som att han ska göra väldigt bra hamburgare. Det säger jag alltid, men det var väldigt många av hans vänner och nära och... bekanta som har skrivit med att Samuel, om du är på Gotland, befinner du på ön, då måste du dra hem till Alfred. För den grabben, han vet vad han gör bakom grillen, framför grillen, vid sidan av grillen, som jag också alltid säger. Det är väldigt mycket samma ord här, men han ska vara en jävla konung och jag är jävligt taggad på det. Och det ryktas även om någon hemlig sås. Jag gillar hemliga såser. Häng med! All right, vi är hemma hos Alfred och jag ser ju massa jävla cyklar direkt. Jag hörde att det skulle vara lite polare också. Det brukar ju vara mycket så. Dröver boysen och burgers. Vi får se ifall det är ett gäng eller inte. Tjena mannen! Tja!
Här står du redo. Japp. Är det bra? Ja, själv. Ja, det är fint, det är fint. Jävlar, vänta, du har två grillar, eller? Ja, en kol och en gasol. Vilken kör du oftast på då? Ja, den där, men det blir så jävla varmt så jag tog den här idag. Limited, vad är det för grill? Alltså, det är en Weber. Det är en Weber alltså. Ja, det här är ju en fin jävel. Oh, jävlar. Ja. Det är en riktigt fin jävel. Du kommer köra här idag, antar jag. Ja. Okej, så du kommer inte göra någonting här alls, eller? Nej, det blir så jävla varmt så de brukar bara bränna sig. Okej, okej. Ja, nej, men jag blir jävligt taggad för det. Alltså, dina polare har skrivit som fan också. Ja. Är det någon burgarkunga på ön, eller? Alltså, ja, jag brukar laga, om kompisarna typ ska hem till varandra, då brukar jag typ laga burgarna oftast. Så. Ja, det är du som gör käket då, eller? Ja. Och alla brukar vara nöjda och glada, liksom? Ja, oftast i alla fall. Oftast? Ja. Har det varit någon gång som det inte har varit, eller vadå? Nej, okej, de är alltid nöjda. De är alltid nöjda. Ja, då är jag jävligt taggad på det. Ja. Men fan vad nice. Alltså, som vanligt, jag brukar ju liksom gå iväg och jobba mig lite. Jag vill inte se för mycket av processen. Jag kanske glider in lite då och då. Ja. Bara för att kika lite. Men annars så säger jag, kör hårt. Hej, jag heter Alfred. Jag bor i Visby. Och idag ska vi grilla lite burgare till Sampe. Jag tänkte köra en dubbelpuck med lite karamelliserad lök tänkte vi laga idag på början. Bacon. Och min brorsas hemliga sås. Jag tror såsen är ett litet wildcard och kan göra det så jag kan göra så att jag tar hem börjar tävlingen idag. Ja, nu ska vi ta fram puckarna här då. Jag kör på 80 grams puckar, dubbelpuck. Och sen här har vi den hemliga såsen. Det är typ lite som en hamburgersås eller vad man ska säga. Kanske en kall cola på det också brukar vara gott. Jag kör med briochebröd för jag tycker det är de bästa tycker jag. Men det fanns tyvärr inte med frön på idag så det fick bli dem utan. Sen har vi lagt in lite bacon i ugnen också. Som tagit lite inspiration från Simon Kaffe så jag kör den i ugnen istället för att lägga den på stekpannan. Och jag kör bara en ost på varje för annars tycker jag att det blir lite för mycket med dubbel på varje. Det blir inte bra tycker jag. Ja, jag kör med såklart Icas. Ja. Lite av sampeosten skulle jag kalla den. Jag kör med högrevsfärs. Nej, vad säger man? Ja, jag kör högrevspuckar. För det är, ja, det är det man ska. Alltså jag brukar laga burgare rätt så ofta. Så det, jag känner mig ändå rätt trygg vid grillen om man säger så. Ja, oftast burgare, men ibland när man är lite trött på burgare brukar det bli en och annan pasta carbonara. På grillen? Nej, det är i stekpannan. Men alltså, jag har inte satt på grillen ännu så det kommer ju ta lite tid med den här rullingen. Just det, jag måste ta på här under också. Nu ska vi bara vänta tills grillen blir varm, sen ska vi smasha burgarna. Det ser jävligt nice ut här! Okej, men vad är det här? Nu ska vi se, det är antagligen att det är bara högrev. Här kör vi Ica-osten ser jag. Krispsallad, baconet är klart, han har kört det där ugnen, det ser jag direkt. Den här luktar jävligt gott. Ingen aning om vad det är, men det luktar riktigt nice. Det här är garant briochebröd. Det ser jag ju från långa vägar. Inte sesamfrönet. Okej, okay, I see. Sen kommer då smasha på gasolen. Okej, okay. Alltså, jag tror vi har kommit till ett jävligt bra ställe. Jag brukar säga så ganska ofta, men det här känns riktigt nice. Alltså, helt ärligt. Boysen chillar i bakgrunden. Poolen här, om man vill hoppa ut och ta ett dopp. Liksom. Det är 27 grader varmt. Det känns som en hela regnskog idag. Så finns en risk för det, tror jag. Så det ska bli jävligt. Jag har inte käkat någonting idag, så det är faktiskt frukost, lunch och middag för mig i en och samma måltid. Nej, det är... Oh, fuck. Det är inte tillräckligt varmt ännu, ser man där. När man har tagit fast den, så det här får man bara lägga där. Så typ kommer hunden och käka upp det sen, då blir han glad. Ja, nu står vi här och steker lite karamelliserad lök som jag tänkte ha på början. Oftast när jag gör mina burgare så brukar jag göra faktiskt rätt olika. Ibland brukar jag ha på lite avokado, lite tryffelmajo. Alltså det är nästan olika varje gång. Så man inte tröttnar på det liksom. Ja, det här skulle jag nog säga är en av mina vinnarburgare faktiskt. Det är nog den personliga favoriten. Längst ner i början tänkte jag först köra lite karamelliserad lök. Ovanpå det tänkte jag köra ett krispigt salladsblad. Sen kör vi dubbel två puckar. Sen kör vi bacon. En eller två skivor, inte riktigt bestämt mig ännu. Och sen kör vi den hemliga såsen. Ja, nu tror jag att grillen har blivit varm så nu är det dags för att smasha burgarna. Glömde saltet men jag tror ändå att jag... Det löser sig ändå, tror jag. Mm.
Ja, helt okej yta. Jag är ändå ganska nöjd. Ja, nu ska jag grilla brödet också. Det var nära att jag glömde det. Men jag brukar köra det här bredvid så att det får lite ränder. Jag tycker det ser schysst ut. Får ligga där. Nu tänkte jag börja bygga burgaren här. Som sagt, i botten så kör vi karamelliserad lök. Inte så överdrivet mycket för då kan det lätt ta över att det bara smakar karamelliserad lök. Köra ett salladsblad. Får bryta av det lite när det är för stort. Så lite sallad ser alltid fräscht ut att ha på burgaren tycker jag. Nu tar vi på brorsans hemliga sås här i toppen. Den ska ändå vara rätt mycket av för den, så himla god. Nu lägger vi på dubbelpucken här på början. Tänkte vi lägga på den här baconen. Den blev faktiskt riktigt bra så jag tar 2 skivor av den för den vart jag riktigt nöjd med. Ja, och här har vi resultatet. Den ser riktigt jävla konung ut. Yep. I botten har vi karamelliserad lök. Sen har vi ett salladsblad uppe på det. Ja. Dubbelpuck, 80 gram ungefär. 80 gram styck, ja. En ost på varje, 2 baconskivor, brorsans hemliga sås och grillat bröd. Ja, grillat bröd. Alltså det här, jag säger det, såsen luktade så jävla gott. Jag var där och kikade lite förut, så ja. Får man kanske veta vad det är sen, eller det är hemligt liksom? Ja, kanske. Kanske, all right. Och en kall cola på ja, det. Ja, en kall cola på det på glasflaska. Glasflaska. Det här alltså, det är, tror jag börjar med den alltså. Okej. 3, 2, 1. Du frågade förut om jag brukar vara lite extra schysst på så här, men om jag är ärlig eller inte, men alltså... Jävlar vilken sås! Jävlar vilken sås! Hörde ni grabbar? Vilken jävla sås! Men är det här den början du liksom alltid brukar göra eller? Nej alltså jag brukar, det är lite olika varje gång. Har du testat Derica-ost eller? Ja. Har du testat Vedde-ost på början? Nej faktiskt om inte. Om du vet vad det är. Nej. Det är en jävligt bra ost. Alltså den var saftig, den var, jag kände alla smaker, den var riktigt bra. Är du nöjd med alltså stekyta och hur gick det att smasha och sådär? Ja, jag blev ändå helt okej nöjd med stekytan. Det kunde varit lite bättre, men det var ändå helt okej, så jag är nöjd. Mm. Alltså på riktigt, alltså riktigt jävla gott alltså. Jävligt bra karamelliserad lök. Vad körde du i den, eller hur var det bara något? Ja, jag körde bara smör. Mm. Och sen pyttelite socker. Jävligt bra hamburgare du ska ha. Ni är lite kladdig men du får den här med ändå alltså. Boys, lite applåder för dem. Det här var fan grymt. Snyggt. Ja, jag tror han tyckte det var väldigt gott. Han verkar gilla såsen mycket. Jag får tacka brorsan för att han har gjort en så god sås. Den här början var jävligt god. Riktigt god. Nu är det så här, jag var väldigt hungrig. Utan man är hungrig, då allt blir gott liksom. Men ärligt, den här såsen var helt magisk. Det enda jag kan tänka är att det var lite, att det var så jävla kladdigt. Jag var kladdig överallt, men... Vad brukar man säga? Det ska vara jävligt kladdigt att äta en hamburgare. Det ska inte vara fräscht. Icke kladdigt. Det ska vara gojsigt. Det ska vara kladdigt. Höjdpunkten på hela början var garanterat såsen. Garanterat. Jag kände inte jättemycket av karamelliserad löken. Lite grann bara sådär. Det här påminner mig lite om när jag var i Dalarna. Och var hemma hos en kille som heter Albin. Han gjorde också någon så här egen sås. Jag fick aldrig reda på vad det var. Men den är inte lik den såsen. Men det var liksom så här att han hade gjort någon egen sås. Och den var skitnice. Samma sak här. Egen sås. Den är dunder. Och jag faller reda på de här recepten. Det är fan, det är bara en massa hemligheter de här såserna. Men jag tänker att jag ska dra där och försöka ta reda på vad som befinner sig i den här såsen. För de är jävligt bra. Jag ger ju alltid liksom en liten tack för besöket gåva till de med den till. Du kanske redan vet vad det är, men vad fan är det här? Mango eller golden grape? Ta golden grape. Golden grape. Gillar du proteinbars? Tränar du någonting? Ja, jag gymmar lite ibland. Du gymmar? Ja, okej. De här är riktigt goda. Alltså även om du inte ens tränar så är de här riktigt nice. Proteinbars från Barbell. Varsågod. Tack så jättemycket. Ja, men tack själv hörru. Hoppas det här blir bra. Ja, det blir det nog. Jävligt bra börjar, jag måste verkligen säga det. Och jag säger inte på det här för att säga det liksom. Jag menar det verkligen. Den var riktigt grym alltså. Så de hypar inte upp det i onödan kan jag säga. Nu har vi snackat jävligt mycket om den här såsen. Men alltså, jag får inte reda på den. Det var ju... ja, jag kan skicka den på DM sen om du verkligen vill ha den. Om jag verkligen, jag vill verkligen ha den. Okej, då skickar jag. Ja, då skickar jag den på DM. Okej, yes. Fan vad nice då. Ja, men jag tackar och bockar. Alltså, jättegrymt kök. Så rullar jag vidare och kollar vad det finns för trevligheter på den här. Yes. Ja, grymt. Ha det bra. Tack. Tjena.
Nu ska vi dröm till en grabb som heter Benjamin. Och här riktas det om en väldigt speciell grej. Och det är att han har riktigt bra kött. Alltså riktigt, riktigt bra kött. Och det är jag väldigt taggad på. Och sen undrar jag en grej. Om han har myggan på sig redan när jag kommer dit eller inte. För de andra grabbarna vi dragit hem till. Myggan är redan på när vi kommer dit. Skitkonstigt. Då har vi till andra fall. Häng med. Jävlar vilken kåk alltså. Vilken jävla view. Tror jag kommit rätt i alla fall. Jag hörde någonting om något växthus på vänster sida. Då har vi hittat rätt och jag antar det. Ja men där står du ju och marinerar kålen ju. Ja det är viktigt att marinera kålen. Så här, ja. Så här. Tjena, tjena. Tjena mannen. Är det bra? Ja det är bra. Fan vad kul. Ja. Kul att du kunde komma hit. Ja men kul att vara här alltså. Ja. Jag måste bara säga först. Alltså vilken jävla utsikt. Jo den är... Den är inte så jävla tråkig nu. Kan det vara bland Gotlands bästa views? Jag vill nästan säga det. Nej, jag tror det. Alltså. Det är jävligt nice view i alla fall. Så det är, här kan man leva. Här kan man leva verkligen. För alltså, senaste dagarna vi varit här, alltså, solnedgången har varit så jävla magisk. Då har jag varit nere vid hamnen. Jag kan tänka mig här. Helt ja, jäkla galet. Alltså. Helt stört. Man sitter här. Man liksom, vi har ju, jag och min tjej, vi bor ju borta här på en annan litet hus här bredvid. Ja. Och när man står där liksom, och så grillar man, har man liksom veben framför sig. Och så har man solnedgången, så har man en kall i handen. Alltså, det är, då är det inte det mycket magiskt. Att klaga på. Alltså. Nej, det, jävlar vad nice. Det är magiskt där faktiskt. Nu byter jag ämne helt här. Jag ser. Det är en kolgrill där och det är en gasolare där. Ja, det där är då min tjejs pappa då. Så det där okay. Jag har inget med det att göra. Det är jag från sig med det där. All right. Men då så här okay, har vi den gamla godingen. Jag har haft den i 3 år nu. Funkar hur bra som helst. Ja. Den är Biltema och glykol och Biltema att hända ska. Ja, men det där känns ändå nice liksom. Biltema represent. Jag hörde att Biltema, de ska ha jävla bra kol liksom. Ja, men de har bra grejer. Ja. Jag tycker jag har kört på några år så det är, de har aldrig svikat mig. Ja, nej men jag kör samma sak. Ja. De är jävligt grymma. Och sen ska man inte ha någon sån här. Det finns sån här bio vegansk eller tändvätska eller fan det heter. Det vegansk tändvätska. Sån här bio tändvätska. Jaha. Det är inga bra grejer. Så nej, man ska ha riktig Biltema tändvätska. Ja, okej, men det där har jag fan aldrig sett alltså. Det finns på Biltema. Det var ju sån här Elflames på den här. Det gillar vi. Du kom ju fram till mig på Tofta beachen där. Ja, stämmer. Och snackade om att du har nice kött och du är duktig och grejer. Så jag har ändå höga förhoppningar. Ja, okej, men det är så, alltså, fan, du får höga förväntningar. Jag ska bjuda på mitt absolut bästa. Jag ska steppa upp mitt A-game här. Ja, men det känns ju som en jävligt bra självsäkerhet där. Ja. Förklädet. Ja, det här alltså, det är liksom, det här är jag. Det är du. Och sen jag vill säga det, att jag var hos en grabb, första gången var hos. Där filmade vi dock inte, så att jag snackade lite med hans polare och då berättade jag att jag skulle till dig sen. Och alla kände till dig och sa, åh nej, shit. Han, ja, kommer fan, alltså, han är bäst här på ön typ. Det, är så här, det blir press nu alltså, det blir press. Men du, fan, det är lite lokalkändis här på ön kanske. Mm. Vad vet jag? Kanske inte. Okej, jag är jävligt taggad på det i alla fall. Men jag säger bara, good luck, have fun. Jag kommer njuta lite av utsikten. Så ja, får gå och känna dig som hemma. Ja. Kör hårt då. Tack så jättemycket. Tjena, jag heter Benjamin, 19 år gammal. Bor här på Gotland, i den här vackra utsikten. Känner mig jävligt trygg bakom grillen. Hoppas vi gör Sampe på en riktigt, riktigt härlig burgare. Jag tror han kommer gilla den. Vi har bra kött att jobba med. Jag kommer mala själv. Sådär. Har några SC-rockar med och sådär. Så att, jag hoppas att det kommer bli en jävligt trevlig vistelse här för Sampe som han inte kommer glömma. Här ska vi börja med att karamellisera silverlök. Många karamelliserar vanlig lök, men jag kör silverlök. Jag tycker det är jävligt mycket bättre faktiskt. Vi kommer mala eget kött, kommer vi göra. Vi kommer på lite avokado. Alltså det här är fan, det här är det viktigaste i början. Alltså Garants briochebröd. Alltså det, har du något annat då kan du inte göra burgaren. Så vi kommer börja med att hacka ner den här och lägga den i pannan med lite smör och socker. Då håller vi på att karamellisera lite lök här. Ska få igång den. Så kommer vi köra på grillen. Och sen så är det dags att mala köttet faktiskt. Så vi ska skära upp köttet. Börja mala det. Få lite fina... Lite fin köttfärs, så kommer vi börja göra lite bollar sen, så kommer vi smasha burgarna, kommer vi göra. Det finns inget annat än om jag börjar. Det är smash burgar som gäller. De har varit i frysen också, för att om de här är helt mjuka, om de bara lägger ett kylskåp, då kommer inte det gå att mala de här. Det kommer bli smet istället för köttfärs, och det vill man inte ha. Färdig höger funkar, men alltså jag för att få en riktigt bra burgare, så köper jag hellre hem någon fin köttbit och sen maler jag det själv. För liksom då kan du se, har du en fin marmorering på köttet, då blir burgaren mycket, mycket mörare. Högre, det brukar ju vara mycket fett och sånt. Men jag tycker det är säkert kort att köpa eget kött och malas. För det känns som det blir mycket, mycket godare tycker jag i alla fall. Även när jag, det är bara när jag har köpt. Men gör som mig. Satan i gatan, vilket kött! Ja, det här är det bästa Gotland har att erbjuda, Sampe. Det är så. Det här är gotländsk, det är ryggbiffare. Hängmörad,
jävligt fin marmorering, så jag tror att alltså, den här kommer bara smälta i munnen. Alltså. Det är inte som vad jag fattar. Nej, men jag ser att det där är sjukt. Men vad kommer du göra med det där? Ingenting eller? Jag kommer ta lite av fettet, för det är mycket fett här på. Men jag kommer ta lite där, så kommer jag mala ihop det. Exakt. Så kommer jag kommer mala var för sig, så kommer jag blanda ihop det. Så att det kommer smälta i munnen. Ja, alltså, jävlar du, det här. Ja, jag tror på det här. Jag tror på det själv. Shit, jag... I svintaggen. Ja, härligt. Ja, kör hårt med för fan. Ja, tack så mycket. Det här är ju liksom morsans bakmaskin, vet du. Så det här kommer bli bra. Kolla vad vackert. Den här grabben verkar jävligt självsäker alltså, och det är alltid kul. Och vad jag hörde lite där när han skulle presentera det, jag var ju där bakom väggen bara. Han snackade om något hängmörat kött. Det tror jag aldrig jag har fått smakat på i den här serien. Det ska bli jävligt intressant. Jag brukar bara få den här högreven. Det är inget fel på högreven. Den är sjukt bra, jag kör den själv. Men det ska bli jävligt intressant. Jag såg ju grillbesticken och så vidare. Jag frågade polaren också. Är det hans specialgrej han alltid kör vid grillen? Han bara, nej du. Det här är helt nya, oanvända grejer som man kommer köra idag. Så jag är jävligt taggad på det. Han snackar om någon bra ost och grejer, så det ska bli jävligt intressant. Med den här viewn också. Det kan inte bli bättre. Då har vi har förberett köttet här. Vi har malt köttet. Vår fina ryggbiff. Vi kommer börja med brochebröd i botten. Så kommer vi lägga en skiva krispsallad i botten. Sen kommer vi gå på med en liten vitlök som jag har gjort. Slängt ihop där, lite saltpeppar och vitlök. Och sen kommer vi gå på med köttet. Vi kommer köra dubbelpuck. 280-90 grammar ungefär. Sen kommer vi ha såklart slänga på ost. Jag har inte bestämt vad riktigt vill, men jag tänker att jag köpte båda två, så kanske blir en av varje bara för jag vet fan. Men röd cheddar i alla fall. Efter dubbelpucken då kommer vi gå på med ett par skivor avokado. Jag vet inte om jag ska ha med en liten tomatskiva, en tunn tomatskiva bara för lite fräschör. Och sen kommer vi gå på med mayo på locket då. Och fan, den karamelliserade löken kommer också. Den kommer gå på köttet tror jag. Det kommer bli en vass jävla, så det här är mitt A-game, så nu kör vi. Men den var god, den var härlig. Jag har två i reserv här, men vad fan. Den är godkänd. Det här är då en egen mayo jag har gjort. Slängt ihop en lite finhackad vitlök, lite saltpeppar, Hellmans mayo. Inget speciellt, men jävligt gott. Salladen är i isvatten, stämmer. Jag brukar lägga den i isvatten, så det här är då krispsallad. Och det som händer med salladen är att den blir mycket, mycket krispigare. När den tillför en massa vatten i krispsalladen, då blir den mycket, mycket krispigare. Och då tänker jag att sampen ska få lite textur i början. Då ska vi då tuta på grillen. Jag la på lite tändväska här, som såg när sommaren rullade in här. Men jag tänker att vi måste marinera kolen på riktigt, liksom. Shoutout till Joppe. Så vi ska dra på rejält med biltema bra grejer. Sen så har jag faktiskt, jag kommer inte grilla burgare på det här liksom, så jag har med mig ett, vad ska man säga, grilljärn, vad ska jag säga. Som morsans gasolare hemma, som vi kommer pressa på. För man kan ju inte ha en gasol när man gör burgare liksom, det går inte. Jag försöker lära mig det här, men det går fan inte att lära sig, det är helt jävla knas. Ej, vänta, what the fuck? Jag har aldrig kunnat det här. Nej, det gick inte. Ja, de snålar inte på värmen här nu, alltså. Det ska liksom... Man ska bara vara skyddsdryck när man grillar, så jävla varmt ska det vara. Jag grillar aldrig på något annat än där. Jag har faktiskt en gasol, tyvärr. Men det är bara typ korv och sånt skit som är typ hotdog som man bara mjöl och grejer. Det kan man grilla. Kött och grejer, det ska man grilla på en Weber. Man tänker liksom kanske ungefär en flaska per grillning. Nej, okej, kanske inte riktigt, men det får räcka. Man behöver bara tända en gång liksom. Folk håller på att tända på 500 olika ställen, det behövs inte. Det är... Tänd en gång liksom, så är det klart. Om man har mycket tändvätska såklart, annars går det inte. Jag håller på att göra lite fina bollar här. Och sen är det viktigt, jävligt viktigt när man gör såna här bollar. Alltså, krama inte ihop dem för kung och fosterland. För de här, det måste vara luft kvar i de här. Så fibrerna ligger lite löst. Då blir ju hamburgaren mycket, mycket mer. Alltså, den blir liksom, den är mycket saftigare, mycket luftigare och sånt. Så. Här kommer guldbrickan. Som Sampen ska få in i käften. Inte brickan då, men nu börjar den, ni fattar. Ja, allt är klart. Förberedelsen är klart. Silverlöken lite grann. Det är fan snart dags att börja smasha alltså. Nej, jag ligger här och mår för jävla bra i solen här. Det blåser lite grann, men det är skönt när det fläktar. Och jag känner ju den där gasolen nästan på att säga. Men kollukten från grillen nu. Snart kommer ju den där köttlukten också. Det är dubbelvärme från solen och från grillen. Jag mår för jävla bra. Den här grabben, alltså jag tror på riktigt nu av det jag har hört här, lite så här småsnack här. Han har koll på läget.
på riktigt nu. Alltså på riktigt. Maler kött. Maler riktigt bra kött. Det ska bli jävligt spännande där. Kör bara lite vanlig matolja här. Åh jävlar, den är varm alltså, satan. Då ska vi smasha. Vi har fått lite förstärkningar, lite mentalt stöd. Så alla tänker på de här hamburgarna just nu som vi ska smasha. Så det här kan ju inte gå fel liksom. Nu kommer det gå hur bra som helst. Det här är en process som är väldigt kritisk för hur slutresultatet kommer bli. Ja, ja. Åh jävlar, papper börjar brinna, vänta. Åh, men det där är godkänt, det där är godkänt. Fan, så det börjar brinna där, vad fan är det som händer alltså? Ja, så det var mitt fel, det var bakgrundspappret som började brinna. Men aha. Fan, det måste ju hända lite grejer fan. Ja. Så, jag kommer skita i peppar, för jag hinner inte, för då kommer det bli brända de här jävlarna. Så att, jag brukar också strunta i peppan, det är överskattat. Visst är det så? Ja, men lite så. Fan, det är... Och sen är det viktigt nu, jävligt viktigt att man får med hela ytan också. Jävlar vilken yta! Satan ja. I gatan, den här då. Åh jävlar du. Ja, men jag tror det här blir jävligt bra alltså. Sen det är ju... Det lutar lite här så allt jävla fett kommer på ena sidan. Men och nu ska vi bara ta några djupa andetag här för de sista sekunderna här. Så. Man får inte vara för stressad när man börjar. Det är så här, man tänker att det ska gå fort, man är stressad liksom. Det kan gå fel. Men det är bara att stanna upp och bara ta några andetag. Men vad... Osten, det är ingenting du slänger på nu eller? Osten kommer jag slänga på... lite senare tycker jag. Okej. För den kommer ändå behöva smälta. Men vi kan faktiskt slänga på den nu. Men jag brukar ändå köra in dem en snabbis i ugnen efteråt. I ugnen? I ugnen. Jaha ja. För att få osten att smälta. Fan, jag kommer bara köra på en ost kan jag. Jag kommer bara köra på en ost. Sen är det viktigt nu här för att spara på kolen. Då drar man till den här ventilen också. Den här är fan väl använda, så den är lite trög, men det går med lite våld. Våld löser allt. Om man står där inne några sekunder bara så osten får smälta rejält, så ska vi börja bygga. Nu handlar ju allting om timing va. Så börjarna står ju där inne och bara väntar på att få bli klar liksom. Det här brödet, alltså, det är helt magiskt det här brödet. Jag blir så glad. Vi hittar en bra rackare här då. Riktigt bra rackare. Så, kan vi dra på lite majo på det här. Nu åker köttet på. Ja, men kolla hur fint den har smält. Det här köttet alltså, det är helt stört. Då har vi den här karamelliserade silverlöken då, så vi kommer dra på här. Nu ska vi se. Alltså den här ser ju helt brutal ut alltså. Så. Sen så fan alltså, jag vill dra på en skiva tomat, men jag är lite osäker alltså. Jag gillar inte tomat, jag vet fan alltså. Jag tror jag skiter i tomaten faktiskt. Jag skiter i det. Vi kommer lägga på några slicer med avokado i alla fall. Kommer vi göra. Och så har vi locket. Så ska jag ge lite majo också. Lite grann så. Har vi kronan på verket. Kommer den då, Sampe? Där kommer. Ja, här kommer den. Jävla fin ser ut. Jäklar. Ja, men jag har verkligen lagt ner hjärta och själ i den här. Ja, det ser jag. Jag känner lukten av karamelliserad löken direkt alltså. Mm. Det här är... Okej, du är nöjd, hörde jag. Jag är nöjd alltså. Jag ska säga, det finns ingenting jag kan förbättra med den här början, om jag ska vara ärlig. Och du är fan den första i den här serien, om man ska säga, som kör en ostskiva. Mm. Varför då? Alltså grejen är så här, ost är gott, men vad fan, alltså det är liksom, det där cheddar, den är jävligt stark i smaken. Sen har jag mayo, jag har lite liksom krämigt från avokado, så man får balansera upp så här i hamburgaren. Krämighet och liksom krispighet och sånt, tänkte då kör jag en ostskiva, fan. Det behövs inte mer. Nej, okej, nice. Okej, jag vill veta vad som är på den här nu. I botten så har vi krispsallad. Sen har vi egengjord, eller inte egengjord, det är en majo som jag slängt ihop med lite vitlök, salt, peppar. En dubbel puck, ungefär 80-90 gram per styck, så är det en ostskiva. Sen är det karamelliserad silverlök. Lite socker, lite smör och sånt. Avokado. Och sen har du majon i locket. Shit, det låter riktigt nice. Ja, jag hugger in alltså. Satan nu. Jävlar! Har ni testat dem här eller?
Alltså den testade han så började innan. Inte den här. Inte den här. För den här var helt sjuk. Jävlar. Du sitter där och bara... Jag bara njuter. Du bara njuter. Jag bara njuter. Du bara njuter. Jag tycker det är bra balansering med fälta och liksom och salt och sånt där. Så jag tror jag ställer en fråga till de andra grabbarna också, men varför kör man egentligen sallad på en hamburgare? I det där fallet så måste du ha lite krisp och lite fräschör, tycker jag. Mm. Jag brukar alltid köra någon typ av sallad. Alltså burgare, det är ju fett i nice sånt. Men jag tycker det blir ett bra kontrast här. Speciellt när det är krispsallad. Jag blötlar den i 2 timmar innan också. Jag tycker det tillför någonting till början faktiskt. Det var en grabb som sa att han hade det bara för att det var fina färger liksom. Ja, det är det också. Man vill ju, man äter ju med ögonen också liksom. Så är det. Det är det. Folk glömmer inte det. Eller folk glömmer av det. Man käkar med ögonen. Den här var helt jävla sjuk. Tack. Bra saltat alltså. Jag har rätt mycket socker i den karamelliserade löken också. Ja. Och då... Det drar upp smakerna. Ja, det drar upp det. Så har du både. Och sen så gäller det att dra på lite salt. Fan. Alltså, det ska smaka. Salt höjer ju smakerna. Ja, verkligen. Nej, alltså jag vet alltså, det kanske inte såg så ut. Men alltså ärligt, den här början var helt jävla sinnessjuk. Alltså, tack som fan. Det var länge sedan jag käkade sådana började. Det gick bra. Det var faktiskt över förväntan. Fan, jag har ju kollat på Sampe jävligt länge. Så det, jag visste att han hade käkat började. Men i alla fall är hjärtat skär den här. Så det gav... Det blev vinst faktiskt. Det är jävligt nöjd det. Kul att han kom hit och smakade min burgare och fick visa vad jag gick för. Lite tomat i växthuset. Okej, ärligt talat nu. Den här burgaren, alltså nej. Den här burgaren var helt jävla sinnessjuk. Och jag vet inte vad, det var nästan krispig på något sätt. Jag vet inte om det var stekytan där på kanten och den bara, alltså jag vet fan vad. Smakerna, alla smaker kombinerades så in i... Fan bra. Vilken jävla kille. Det är nästan, alltså nästan nu så att jag vill säga att den här grabben har varit bäst av alla jag någonsin har lagit hem till under hela seriens gång. Ja, det står fan mellan han och SM-vinnaren tror jag. Det här var helt jävla sjukt. Helt jävla sjukt. Tomaten var också god. Jag tycker, alltså ärligt talat nu, du borde ställa upp i SM i Hamburg. Det är så? Det är så. Jag har till och med liksom, jag ska vara med där. Jag är ju fucking sämst jämfört med dig. Men jag är bara med där för skojs skull. Men jag tycker ärligt talat, det är nu den 5 september tror jag. Om det finns platser, ställ upp. Alltså jag skämtar inte nu, för det här var så jävla sinnes. Ja, det här är... Det här, jag blir glad som fan. Du är med hjärtat alltså. Ja, det är så. Ja, nej, men alltså jag är bara ärlig alltså. Det här var helt sinnes. Förtjäna mer hype alltså. Fan vad glad jag blir. Ja, nej, men alltså spåna in det. Mm. Ja, men det ska jag göra fan. Det är, jag är fan bara vanlig kille med hamburgare SM. Det kanske jag ska göra. Ja. Ja, jag vill se det där alltså. Fan, du kanske får sponsor med ICA som levererar köttet till mig. Ja. vad är det du ska göra nu? Berätta. All right, nu ska ni föra på lite pungfladdrande bas om man säger så. Pungfladdrande bas? Ja. Och där måste man lägga igång bilen för så. Nej fan, vi kan göra så vi kan snacka lite mer innan vi drar okay, på. Okej, men du har då en sjuk, du har sjukaste baslådan på hela... På Gotland, ja. På hela Gotland? Ja, på hela Gotland. Du är helt säker på det? Ja, alltså jag var fan glidit runt här i 2 år nu och varit på massa bilträffar och sånt och ingen har bättre. Ja, det var en stor jävla pjäs. Jag vet inte vad som är bra och inte. Jag kan ingenting om sånt där. Men nu kommer jag dra på här och stänga igen. Ja, nu stänger jag igen alltså. Ja du, det här var en sjuk jävla baslåd, eller vad alltså det var i pungen fladdrade rejält kan jag säga. Ja, så är det. Men man ska känna att man lever, så är det, vet du. Ja. Burgare och bas. Ja, det finns inget bättre alltså. Men en gång försökte jag äta en burgare hej, men alltså, när man ska käka den här, när basen är på, alltså, det bara kommer upp igen. Det går inte att käka. Maten bara flyger ifrån. Ja, man ska dricka liksom, det går inte. Alltså, allt bara fladdrar. Salladsblad bara flyger iväg liksom. Åh, jävlar du. Nej, jag måste bara tacka alltså som fan. Alltså, jävligt schysst burgare. Fett kul här alltså. Riktigt ja, jävligt kul att kunde komma hit alltså. Ja. Det var nästan en dröm som gick i uppfyllelse. Ja, det är så. Fick man visa vad man gick för liksom. Ja, men det gjorde du jävligt bra. Du, jag som vanligt, jag har lite dryck och skit till dig. Jag såg ner i Ducky Nocco här, så det blir perfekt. Fan vad härligt. Du har lite King Kong-grejer. Jag har lite King Kong-grejer här. Jag vet inte riktigt om du är en jägerälskare. Jo, jäger funkar hur bra som helst. Ja, det är så. Ja, okej. Okay. Ja, nej, vi skiter i det. Eftersom din hamburgare var så jävla bra så får du... Du får 1,5 flak här. Jävlar! Så
Du får det här också. Ja, du ställer så där så, får vi ställa. Vi vad har vi mer för King Kong-grejer här idag? Vad vill du ha de här? Vilken? Caramel Cashew. Ja, det är så. Den är så. Den är dunder liksom. Jag tycker den är bra, så vi har kört på den hela tiden. Den är nice. Det här känns liksom nästan för dåligt att ge, eftersom jag fick käka den här hamburgaren. Men jag hoppas det är okej. Ja, 100%. Fan, jag har ju träffat dig. Det räcker det, för fan. Ja, men jävla kung. Du, ja. Då tackar jag som fan för det här. Ja, tack så mycket. Så var det så jävla bra, så hoppas jag att vi ses på Börjesen. Ja, vi ses på Börjesen. Vi ses på Börjesen. 100%. Jag ska fan vara med då. På det tycker jag, 100%. 100%. Det är så. Ja. Då kommer jag med baslåna, vet du. Nu du hör när jag kommer. Ja. Nu är jag på väg hem till en grabb som heter Albin. Och han frågade mig, fan Sampe, kan inte jag få ta med min polare att vi kör tillsammans? En typ av duo. Och jag frågade bara, fan, man kör själv. Man är inte två, eller tre, eller fyra. Det här är inget lagspel. Men efter mycket om en så sa jag faktiskt okej till det. Jag känner mig lite taskig där, som nästan sa nej där ett tag. Men jag är riktigt taggad på det. Han snackar om att det ska vara mycket ostar på den här början. Och ost är trevligt. Så häng med. Fan, folk bor på så jävla fina ställen här på Gotland. Det är helt sjukt. Det är mycket, mycket så här gårdar verkligen. Så öppna fält. Trevligt, trevligt, trevligt. Alltså, jag vandrar alltid direkt in på baksidan. För jag antar att det är där de kör. Han ska inte steka i början liksom. Då har vi tändväskan och där då. Tjena, ja. Tjena! Är det bra eller? Ja, det är bra. Ja. Själv då? Det är fint. Tjena. Fan, myggen är redan igång alltså. Jajamän. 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 Fan vad folk gillar det ordet här på Gotland. Vilket då? Jajamän. Jajamän. Liten fun fact nu, alltså bara direkt här. Jag tror nej, inte alla. Jag har varit hos tre personer innan nu. Två av dem har använt exakt den här grillen. Det här är Gotlandsgrillen alltså. Det är ju det. Men finare än som fan alltså. Ni två ska börja tillsammans idag. Jajamän. Jajamän. Är vi de första eller? Ni är de första som gör det tror jag. Om jag ska vara helt ärlig. Jag hoppas vi är de bästa också då. Ja. Ni är mer presto, ni har två. Nej, men jag tänker liksom, ni kan ju hjälpa varandra. Snacka lite, vad borde vi göra, inte göra. Någon fixar såsen och där, någon fixar köttet och så vidare. Så liten fördel tror jag faktiskt att det är ändå. Ja, förhoppningsvis. Jag är svintaggad på det oavsett. Så jag tänker att jag är som vanligt, jag drar iväg, gömmer mig och jag vet inte vad jag gör. Så får ni göra ert liksom. Så, det är skitbra. Dunder, kör hårt då grabbar. Jajamän. Tjena, Joakim, 27 år, Skåne egentligen. Bor nu på Gotland för att jobba. Idag ska vi grilla lite god burgare. Försöker i alla fall. Vi har direkt inte tränat på det här, men vi får hoppas på att det blir bra. Du testade en gång igår själv. Ja, lite tjuvövningar. Det var liksom den första och enda gången vi... Eller han testade att göra den här början. Och jag heter Albin, född och uppvuxen här på Gotland, 23 år gammal och bara lever livet, faktiskt. Men det här ska bli kul. Så där tändvätskan på, då bara fjuttar vi på skiten. Weberkål dessutom, det bästa till de bästa, såklart. Det vi ska ha på början då, börjar först med en liten potato bun från korvbrödsbagaren. Enligt min favorit faktiskt, enligt mig. Sen kör vi på en presidentost cheddar. Vi försökte ju hitta Icas egna cheddarost, men eftersom att vi har så jäkla mycket turister på den här ön, köper de upp allting, så det fick bli den där. Jag tänkte brödet, och sen kör vi lite green garlic från Max, kör det på botten, kör lite rosad lök ovanpå, sen kör vi våra patties, högre från Gotland såklart, smak av Gotland tror jag att det heter. Stämmer. Det stämmer, perfekt. Jalapenos, japalenos, vad fan det heter. Efter det så kör vi lite pickad rödlök ovanför köttet. Och sen på slutet då, på toppen på brödet så kör vi lite... Det är din lilla special, din favorit. Stubbs barbecue. Precis, så det är en barbecuesås. Så det kommer bli lite hetta, så jag hoppas inte Samuel är lite skygg nu, eller känslig heter det också. Så vi får se. Ska vi hitta det gotländska köttet. Har du tvättat händerna, Jocke? Inte än. Det måste du fan med göra. Skäm inte på mig. Eller vi har handskar också nu då. Som sagt, vi kör på gotländsk kött när det ändå är här. Vad fan ska vi annars köra på, tänkte man. Men som sagt, jag pratade om det förut med turisterna. De hade ju köpt upp allting. I princip allting. Alltså diskarna eller kylarna var helt... Ja, det var slut alltså. Sen så vi, först så köpte vi på Coop. Fanns det Coops egna högrev. Så tänkte jag, fan också, vi får köra på det fallat. Och sen gick vi och åkte till Maxi sen. Och de hade en kvar. Det var liksom meant to be. Meant to be. Vi testar. Se om det här blir något bra. Kritisk moment. Aj, liten där. Fan vad nice. Men du, ska vi flytta över dem på någonting annat eller?
Men jag tänker att jag lyfter av den där från till grillen. Ja, men vi får inte plats. Jo, det kan vi visst få. Jo, måste jag ta spaden. Puckarna ligger på 90 gram styck. Plus minus 2 gram. Så vi kör ju dubbelburja. Dubbelpuck. Dubbelpaddis till er. Lite salt innan, sen på grillen bara. Ja, precis. Ja, det kan vi också smakarna säga. Smakarna kommer liksom när vi bygger. Ja, eftersom att vi har typ aldrig smashat burja innan så tänkte vi köra en liten safe. En liten säker väg. Så vi smashar innan. Sen på med grillen och sen kör vi bara salt. Och försöker få en riktigt bra yta på det där. Och sen så vänder vi på den och sen på med osten och jalapeno. Jag är liksom gott restaurang och han får göra det här. Det känns lite halvdant, va? Okej, okay, men två sköna grabbar, de verkar, det är väl lite som Piff och Puff liksom. Det ser ändå jävligt kul ut. Jag såg dem, det var en jävla massa tändväska och grejer på. Men det är tändväska nice och det är jävligt kul. Så jag vet inte riktigt hur det här kommer gå. Jag vet inte vad de kommer på början alls. Jag har ingen aning om jag ska vara helt, helt ärlig. Så jag vet inte. Jag har ingen aning om det här kommer gå. Jag hoppas på att de samarbetar väldigt bra med varandra. Så ska de väl kunna fixa en bra burgare. Det tycker jag. Saltar vi upp köttet lite. Kör ena sidan nu. Slänger på det på grillen. Och sen på vändningen ska vi salta lite till. Och sen på med jalapenos och ost. Jajamän. Sen avråder jag att vi touchar den här sidan. Här i vatten. Det är inget bra. Inte alls bra. Blir blött. Det vill vi inte. Sen är det bara att börja grilla. Är det klart eller? Ja. Om 2 sekunder. Om 2 sekunder. Nu är det kritiskt. Funkar ens termometern? Det var en lilla assistent här. Nej, men nu slänger vi på köttet. Nu är det så jävla kritiskt moment. Det är liksom tunna bitar. Får inte gå för länge liksom. Det här ska vi nog lösa. Det hoppas jag. Det tror jag. Annars nu är det bara att vänta. Annars får ni gå hem mätta. Jag är mätta och säga. Gå hem hungrig. Självsäker eller inte alls. Nej, jag skojar bara. Fan, jag tror det. Jag litar på han. Det är ju han som har stått i grillen hela sommaren. Och jag har stått och bara brydde och bara ätit. Ja, men jag missbrukar ju grillen. Ja. Men det har varit alldeles för lite med hamburgare. Tänker vi slänga på jalapenos. Skulle egentligen kanske vilja haft lite mer grillyta där. Men det är som sagt kritiskt och det går snabbt. Vi kör på andra sidan då. Hoppas på att den blir bättre. Precis. Den här kommer ändå döljas med cheese. Nu gäller det fan inte att du bränner brödet, då blir det ju hus i helvete. Nej, jag är fredad från bröden, det är din. Fan också! Din yta. Vi kör på det, vi hoppas på det bästa nu. Det går ju fort det där. Nu ska vi slänga på locket en liten stund kanske. Ja, en snabb. Så kommer alltså, osten liksom går dra till sig lite också. Jo, men bröden går ju så jävla fort. Ja. Vi ger det 10 sekunder. Ja, men se till. Vi räknar ner på bröden här. De ska inte vara brända, men de ska ändå vara lite krispiga liksom. Ja, men jag tror inte de kommer få den där fina gyllenbruna ytan. Nej, men det är ju, man kan slänga på dem på glödbädden precis innan. Då kommer du få. Förhoppningsvis, men vi kollar på den. Ja, de är inte fucked up ännu i alla fall. Nej, det är ju fan lugnt. Lite till. För 10 sekunder till. Nej, vi kör 20. 30. Det beror på hur känslig han Samuel är alltså. Ja, det är ju det. Men som sagt, jag hoppas att han hoppas på för mycket för andra gången vi gör den här början. Ja. Så vi får hoppas. Ja, men det är efter detta liksom om grillen får stå kvar ute eller om vi ska behöva slänga in den i förrådet. Ja, ja just det. Vi ser upp oss för grillning. Ja, det blir hämt mat efter detta kanske. Ja, där är det bra. Snyggt. Jag ser ljuset i tunneln. Jag ser... Ja. Ja, men den är snygg. Egentligen ska man låta allting vara och nu blir det hård, men men man ska egentligen låta det vara, bara låta tiden ta det, men jag... Där har vi en snygg också. Mm. Du, fan, vi ska göra uppläggningen. Ta det över, så går jag och fixar för uppbyggnad. Ska jag komma in då? Ja, men du har koll på det där, så... Tja, nu jävlar! Ja. Hur går det för dig? Ja, men jag höll på att fördärva det nu, men det går nog bra. De där bröden ser ju gudomliga ut ändå. Jag är redo när du är. Så tar du huggbröden då nu kanske. Så här. Det hette misplaced. Nej, misplained. Missanplats, misplaced. Just det. Misexplained. Jag försökte lära mig lite kockspråk, kanske för att det gick så lång linje. Ska jag lägga det sidan om, eller? Ja, gör det. Kommer en till. Du skulle egentligen ha lagt upp det lite snyggare. Jag kanske skulle typ lagt på lite pålägg innan vi drar på, men vi fan, ja, fuck it. Han kommer inte se någonting förrän det är klart i alla fall. Som sagt, vi kör green and garlic från Max. Faktiskt en stor favorit från mig. Han där har aldrig smakat den, så han vet ju inte hur... Jag litar på Albi nu liksom. Jag fick chansen med jalapeno, sen då får han chansen med dressingen. Precis. Så vi kör en hyfsat bra klick med såsen botten då. Kör vi lite rostad lök.
så där. Spill lite vad fan det hör till. På med den. På med den, på med den. Så det här. Fan. Är lite impad på oss själva. Ja, nej men ja, hittills. Nu kör vi lite picklad. Eller ska man? Ja, vi köper det jag sa. Har vi några fina bitar här då? Inte för mycket och inte för lite. Så. Fan, har du lust att springa och hämta en sked? Dutta, helt. Okej då, vi gör så här då. Den är rätt tunn så man kan liksom slänga runt med den. Ja men du, vad fan! Fan. What a masterpiece! Jävlar! Den ska ju smaka gott också. Ja men det tar vi sen. Jag tror vi har gjort en riktig jävla fan heter det. Einstein eller vad du säger. Ja, men folk kommer vilja köpa det här receptet liksom. Ja, tråkigt att vi får inga pengar för de har redan sett vad vi har haft i. Walla, vad säger man? Walla! Redo att hugga in? Jo! Dubbelburger, är det båda till mig eller? Ja, om du vill. Ja, om jag vill. Herregud, jag kommer ju se ut som en hamburgare snart. Okej, jag ser ett hål i en av burgarna. Ja, det är, jag skyller på Jocke, men... Ja. Men det var ju mitt fel. Ja, nej, men det är inget fel med, men är den jag ska ta eller är den? Nej, den är din. Den här är min? Ja, okej, och det är till din kollega. Okej. Ja, men jag tar en stol och slår mig ner då. Vill du veta vad det är så ska du chansa eller? Låt mig bara gissa lite här. Mm-hmm. Jag stod och gömde mig bakom räcket där och jag både hörde och ser nu. Jalapeno. Jajamän. Vi har hört att du älskar hetta så vi har kryddat på den här som fan. Vem har sagt det där? Jag skyller alltid på honom. Jag har alltid berättat för mig. Nej, okej. Ja, det här är... Det var någon sås som han tog med sig från Skåne. Det är någon barbecue-sås. Vad heter den? Stubbs. Den är ju inte från Skåne, men... Men du köpte den där? Den är köpt. Ja, okej. Okay. Sen så har vi då... Picklad dröd. Ingen ost här, men ni kör dubbel där. Varför det? Varför inte? Testa något nytt. Okej. Okay. Ja. När jag ser picklad dödlök, folk brukar ju bara trycka in det som fan. Ni har typ... Det är 3-4 strimlor här bara. Ja, och så har du en i locket också. Ja, en i locket. Fem, ja. Det får inte ta över. Vi har ju liksom redan picklad jalapeno också, så det får inte bli för mycket picklat. Nej, okej. Jag förstår. Dressing, vad jobbar vi med där då? Max. Green and garlic. Stor favorit. Ja, stor favorit. Ni vill inte göra någon egen dressing eller någonting? Nej, jag har inte tid med. Okej, men då är det allt eller? Det är allt. Nej, vi kan ju säga rostad lök också eller? Just det. Fan att vi glömde det var ju viktigaste huvudingrediensen. Ja. Rostad lök från Coop. Från Coop? Okej. Och sen till det köttet måste vi påpeka, eftersom det är från Gotland så är det ju nötkött eller högre från Gotland också. Ja. Slaktat, uppvuxet och slaktat. Paketerat. Okej, allt på ön här, det är viktigt. Ja, eller om det var tvärtom i ordning, jag vet inte. Ja, okej. Ja, men vad fan, jag hugger i då. Ja, gör det. Kör vi. Och det här är inte smashat också, eller hur? Jo, det kan vi också förklara, eller? Vi smashar in i köket i och med att vi grillar på galler. Ja. Exakt. Ja, okej. På galler, för då är det liksom inget. Ja, nej, jag fattar. Okej, men då är det inte smashat liksom. Det är inte en boll som ni har pressat. Det är smashat, men inte... Jo, det är det. Vi har gjort en boll. En boll? Ja, men exakt, men inte på gjutjärn. Nej, exakt. Pepprat, saltat. Mm. Saltat. Bara saltat. Mm. Okej. Kör då. Annars blir det en bränd smak har jag hört. Det är lite olika snack om det där med den här brända smaken. Alltså pepparn tänker jag på, men... Mm. Mm. Jag tänkte att det får ju med lite peppar i Stubbs barbecuesåsen. Jaha, okej. Just det. Men det var lite hettan då. Jo, men nu fick jag ingen jalapeno här, så... Det kommer. Ja, men på andra tuggan. Så nu var det inte starkt, men jag ser ju den här tuggan som kommer nu. Kan jag köra här? Du har ringt ambulansen nu. Nej, de är på G. De är på G. Här med femma, okej? Okay? Jajamän. Vad är det för ost? President heter de som har gjort den. Det är ju, de är mest kända för sin... fan heter det då? Vitmögelost, vad heter det? Ja, men den här känner jag. Jag vet ju. Det är det här blåa... Blå genomskinliga. Precis. Som sagt, de hade ju inte Icas, det är ju också en favorit, men det fick bli den där. Ja. Men snabbt gick det också, måste jag säga. Det är ändå lite så här plus och kramt. Vi har redan skickat in våra ansökningar eller CVs till Donken, eller Max också. Men det ska gå snabbt. Det ska ju gå snabbt. Det är ändå plus pengar 100%. Kommer jag in på en restaurang och är hungrig och vill käka, då vill inte jag sitta där en och en halv timme och vänta på maten. Nej. Då vill jag få den snabbt liksom. Snabbt som fan. Det här tog väl en kvart kanske. Ja, men det var ju liksom bara starta grillen och smasha. Ja, men det behöver vi inte säga. Det behöver vi inte säga. Nej, jag fortsätter tugga vidare på den här. Det tycker du verkligen ska göra. Ja, det ska jag. Du,
Samuel på riktigt, tyckte den här var god eller? Alltså, du behöver inte vara snäll. Alltså... Den var ju... Ja. Ja, fan det som sagt. Ja. Ja, jag försökte. Ja. Det gick så jäkla bra så jag tog på mig solbrillorna. Jo, men det gick nog över förväntan ändå. Mm. Vi hade ju i och för sig inga förväntningar, men han kändes nöjd. Nej, vi hade det var ju, målet. Ja, vi hade ju låga förväntningar. Ja, okej då. Men... Alltså, det han sa, det var fan lite... Jag sa ju förut att jag inte kommer kunna somna i natt, men jag tror det. Ja, men jag tänker också att vi kanske ska hitta någon lokal i Visby och dra igång någonting. Mm. Liksom. Tänkte, så bra tycker jag det gick. Tänkte hoppas att det går så bra för oss nu så att vi kan få göra en sån egen burgare på brödernas. Ja. Kan vi skicka in den här jäveln. Den hade gått varm. Nej, det hade den inte. Jättetrevliga grabbar, jättesköna grabbar. Men jag vet inte om burgare är deras grej. Alltså, de ska ha jävligt kul vid grillen. Och det är också ett plus i kanten. Och det är klart du ska ha kul där. Men alltså, den var inte så jävla trevlig. Alltså, jag vet inte. Jag frågade om det var smashat burgare. Liksom, och de sa ja. Men de sa att de smashade in i köket. Men sen, hur fan, de kan inte ha smashat på grillen för de körde på galler. Och jag bara, jag fattar inte, de vet inte vad smashat är. Det är när det är en boll som man trycker ut på gjutjärn på grillen. Skitsamma. Ingen egen sås, det var liksom sås ifrån Max, Green Garlic. Ja, den är väl trevlig god, men fan, gör något eget, grabbar. Och jag vet inte varför man lägger två ostar på ett kött. Och ingen ost på det andra köttet. Väldigt snålt med picklade rödlöken. Men det var någon snack om att de hade någon budget de behövde följa och grejer, så... Jag vet inte. Brödet, ja, det kan funka. Trevligt, men nej, det var inte en burgare i min smak, men den fungerade. Jag käkade upp dem hela början mest för att vara lite schysst mot dem, men egentligen så vill jag inte göra det. Hallå boys. Ja. Fan, det var en jävla åktur där. Asså. Ja, jag vet inte. Grejen är så här, den var absolut, den fungerade, men när jag är ute på de här hamburgjakterna, jag ville liksom se folk skapa något eget. Är det att skapa något eget och köpa en dressing från Max? Tycker ni det? Nej. Nej, kanske inte. Nej. Som sagt, tiden var inte med oss. Nej, det var någon snack om någon budget också. Ja, så det, ja. Så det är mycket grejer. Jag fattar det. Men jag gillar ändå kreativiteten liksom. Det var någon sås från Skåne. Det var allt möjligt. Jag gillar det. Jalapenos och allt vad det var. Alltså, det roliga är i den här episoden så har liksom alla gjort olika burgare. Ja. Innan så har det varit att folk gör väldigt mycket samma grejer. Jävligt kul. Mm. Men ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag har käkat bättre hamburgare. Ja, men det har vi också. Det har ni också. Okej. Men ändå jävligt tack för att jag fick komma hit. Alltså fett kul. Trevligt som fan var det. Och som vanligt, jag har lite surprise i min bil i bagageluckan. Ja. Så om ni har kollat på de här episoderna innan, då vet ni att det är ju inte sånt här som ges iväg. Men fan. Ja. Vill du ha den här? Vill du ha den? Jag kan ta den. Du kan ta den. Kan jag ta den? Ja. En låda bars, jävligt goda. Mina favoriter. Nu är ju ni två personer. Mm. Så antingen så får ni bråka om den här. Eller så splittar ni den på hälften. Det vet inte jag hur ni gör. Jag röstar på det första. Slåss om den. Jag har en fördel. Ja, du har en jävla fördel där. Sådär då, boys. Fan, vad är det möjligt? Nej, nej. Men jag kom på något. Den där behöver jag ha till morgon, så den tar jag. Anders boys, tack som fan. Jävligt tack kul själv. Att ni ville vara med tack och själv. Att jag fick komma hit. Nej, men det var riktigt trevliga människor jag drog hem till i den här episoden. Och det är det annars också. Men fan vad gott länge i Sköna. Och jag har haft en jävla trevlig vecka här. Jag har varit här, ja, det är nästan en vecka nu. Och jag har filmat lite andra grejer också. Så det kommer komma en till video om några dagar. Så glöm inte att kolla in det heller. Men tillbaka till själva börjarsnacket. Jag måste faktiskt annonsa en vinnare här nu. Och det är Benjamin. Vilken jävla kunglig baslåda han hade. Hans hamburgare var utan tvekan den som stack ut mest i mängden. Det var, jag vet inte hur jag ska riktigt beskriva den. Den var 10 av 10 om du frågar mig. Den var 10 av 10. Jag gillade allt på början. Jag kan typ inte riktigt komma på någonting som var dåligt med den. Så Benjamin, stort grattis till dig. Du är kanske den bästa konungen på burgers. På ön. På hela Gotland. Vad vet jag. Alla andra var också skittrevliga. Jättegoda. Så jag får tacka och bocka till alla jag fick komma hem till. Vilket var svinnice också. Och med det sagt så tackar jag Gotland för den här gången. Och tack så jättemycket till alla som har kollat på videon. Och glöm inte att tumma upp det här klippet och prenumerera på kanalen om du är ny. Och kommentera jättegärna ett län eller en stad eller vad som helst jag borde dra till i nästa episod. Och testa lite hamburgare. Och det är många som tror att jag drar till en stad eller ett län. Och drar till hamburgerrestauranger eller hak. Men det är inte det som är själva tanken med det. Jag drar ju hem till personer som ska skapa dem själva. Vid sin grill eller stekpanna
stekpannan, eller inte stekpannan, grillen jättegärna. Inga restauranger, skriv en stad, skriv taggarna poler eller någonting som jag borde dra hem till som du tycker är jävligt duktig på att göra burgare. Eller så kanske du själv som tycker att du är bra på att göra burgare. Vad vet jag? Vad fan vet jag? Ingen aning i alla fall. Nu måste jag lubba till båtfärjan för nu ska jag hem igen till Stockholm. Ha det bra lubba, tjena tjena.